ju snart. Det har där Volvo. Volvo. I nyheterna som handlar om en kidnappning. Men det sjuka med den här nyheten var att de visar när polisen stormar lägenheten och kommer in och tar pojken. Hittar UR-pojken som har fått första gången. Men satan, inte har väntat på en propp. Ja, de har varit med exakt då när det händer info. Är det ju alla kockar? Jaha, jag vet inte. De har ju lite problem. Ja, skala. Men jag tänkte på dig då. Fönstra först.
som konvoj. Ja. Oh. Det är ju snabbare än van med dig. Nej, nej. Det ser ut som att vi kommer bara närmare. Men är det i sin trakt under hården när Sellas med dig? Ja. Att jag har kört mot dem en gång. Nej, men i Nesby så tror jag det är en ja. Hej, hej, hej! Nu har vi lämnat bakom oss alla grupper med bomber och konstiga namn. Fortfarande att du borde mejla Milko och säga att han inte på riktigt tänker igenom det här. Men jag antar att det är många andra som har gjort det redan, så de har nog blivit rent. Nu tycker jag också att den här mexikanska drogkartellen Zeta. Zeta, vet du, nu skulle vi kunna. Någon skulle kunna berätta att det finns också en organisation i Finland som håller på med lite annan verksamhet, men det är helt samma som ni. Precis. Med deras kort så slutar man inte bönbar billigare. Hur är det med ens medlemskort? Ja, om med det. Precis. Aha, man får bara, vadå? Knark och Tommy Guns. Jaha, det får man. Hörni, det ska bli mycket mer här i slutet än efterkommande. Bra nummerbräck. Vi funderar på svenska tv-serier. Det har varit väldigt inne med att visa hur sådana här lyxiga hemmafruar bor i Hollywood. Det har blivit en succé i Finland också, men nu ska den serien skrota. Det är bara Stanio som är åta. Hon har kommit på en ny idé. Men vi har några som kanske är ännu bättre. De ska ni få höra mer om. Men nu klockan 4, det blir nyheter. Satan, nu ska jag köra bilder och snöja nu. Jag kommer börja köra dem här. Ekonomipriset som delas ut på Nobelgalan går i år till två amerikaner. Och fallskärmshopparen Felix Baumgartner slog också ett YouTube-rekord med sitt hopp igår. Sveriges Riksbanks ekonomipris till Alfred Nobels minne går i år till två amerikaner. Vi är professor Alvin Iwa från Harvard universitet och professor Ulf Schäffler från universitetet. Enligt Kungliga vetenskapsakademin handlar årets pris om hur man på bästa sätt. Ekonomipriset delas ut i Sverige i december. Trafikminister Merja Kyllönen har inte Tämä on ollut. Minusta jäi noin.
Kerva har inte gjort sina uppgifter på ett sakligt sätt. Han har inte följt de skriftliga direktiv han har fått och trots upprepade uppmaningar har han inte ändrat på sitt sätt att arbeta.